Okej, då ska vi se. Då har vi bytt till antikens Grekland. Vi hade en lektion där vi läste och pratade om Kreta och Mykene, två städer som var väldigt viktiga för handeln i Medelhavet, som kom att bli väldigt viktiga. Men vi sa också att det skedde någon typ av katastrof både på Kreta och i Mykene, som vi inte riktigt vet säkert vad det var för någonting, men vi vet att städerna förstördes. Och 300 år efter att Mykene förstördes så börjar människor att bygga städer igen på det grekiska fastlandet. Och man lär sig återigen att läsa och skriva. Man bygger också städer nu uppe på bergsklippor. Man bygger borgartempel uppe på bergsklipporna. Och nedanför de här bergsklipporna, där bor bondfamiljer, hantverkare, köpmän, handelsmän. Så. Och samma princip där som vi har pratat om tidigare med de som inte bor innanför stadens stora murar. Skulle en fiende från en annan stad anfalla så kunde de här människorna som bodde nedanför bergsklippan då, eller borgklippan, Akropol som det faktiskt kallas, borgklippan, då kan de fly upp och gömma sig bakom stadens murar. Svaret på den första frågan glömde jag ju såklart säga i början. När börjar antiken? 800 före vår tideräkning, ungefär, räknar man med att antiken börjar. Och det här var ju ingenting som människorna under den här tiden var medvetna om, utan det är ju en efterkonstruktion. Att vi kallar den här tiden för antiken, det är viktigt att komma ihåg det. Men tillbaks till de här stadsstaterna som växer fram i Grekland då. Jag sa ju Akropol och borgklippa, bergklippa, sådär. Vi går till den mest kända staden, Aten. Deras borgklippa kallade de för Akropolis, vilket egentligen betyder högt benägen stad. Det är två grekiska ord där. Aten och en annan stadsstat, Sparta, de räknar man med hade ungefär 300 000 till 350 000 invånare. Medan de minsta stadsstaterna kanske bara hade 1000 till 3000 invånare. Sån skillnad kunde det vara. Varsågod, nu är vi på antikens Grekland. Det här blir skitkul.